Tjena! Otto här. Idag ska vi prata Physitrack som har rapporterat Q1. Häng med! Ja, låt oss gå in på Physitracks hemsida. För där kan man hitta då väldigt värdefull information kopplat till rapporterna. Dels så spelas det in videoklipp där vd Henrik Molin kommenterar Q1 och sen var det en webcast, ett lite längre möte där han tillsammans med interim-CFO presenterar resultaten. Och sen kan man klicka in och hitta både rapport och en presentation här från Q1 då. Men det jag gör är givetvis att sammanfatta det här. Och då kan man gå in på OT Analytics och har man inte anmält sig till nyhetsbrevet så föreslår jag att man gör det. Sen kan man gå på portfölj och så har Physitrack en egen sida och där uppdaterar jag då grafiken kopplat till de finansiella nyckeltalen och hur det ser ut. Och det är det vi ska givetvis titta på nu. Och sen på YouTube så finns det en kanal dedikerad Physitrack med alla klipp som jag har lagt upp där sedan tidigare. Så klicka gärna på prenumerationsknappen också där. Men vi kör igång tycker jag. Ja, i min uppdatering kopplat till resultatet i Q1 så tänkte jag zooma in på 3 områden. Det första är den här separationen av icke välmående business, som vi kallar det. Det andra är tillväxten. Hur ser den ut oavsett den här avknoppningen? Har vi underliggande tillväxt enligt önskemål? Och så en framåtsyftande vy då. Vad säger bolaget om utsikterna framåt? Så jag tror att om vi bottnar de 3 så får vi nog en ganska bra bild av läget i Physitrack. Ja, låt oss titta på affären och de här avknoppningarna. Då bör man först utgå från läget i Physitrack som står på 2 ben. Man har Lifecare-benet som är till för vårdgivare. Och sen har vi Wellness-benet då, som är företagshälsovård. Och det är just i det här Wellness-benet som man har knoppat av olönsam affär. Så i någonting man kallar Champion Health Plus som är fysiska kliniker i England så har man stängt ner de olönsamma. Och sen har man behållit dem som fortfarande går, så har man lönsamhet då. Och sen i Tyskland så gjorde man ett förvärv, Well Now heter det. Och den här har visat sig vara en låg marginalaffär med negativt kassaflöde. Och där har man löst ut ägarna så att hela den affären försvinner från räkenskaperna. Och som ni ser här, det är företagshälsovård, det kan vara massage på jobbet, fysioterapi eller annan fysisk coachning. Så att det är den affär som har lämnat siffrorna. Och vad innebär det då? Ja, det innebär att om vi tar de här blå staplarna som är omsättningen, då har ju den har ju växt ju väldigt fint här från 2021 till 2022 och 2023 planade ut lite grann och så fick vi lite platåhöjning i 24. Men då är vi tillbaks igen här så att om man bara tittar på siffrorna som de rapporteras så ser det ju ut som att man liksom har en negativ tillväxt då, vilket det då inte är fallet eftersom man får räkna på den jämförbara affären, men jag kommer till det. Men det som har hänt också är att den här gröna stapeln då som är lönsamheten och då är det här justerade ebitda, den ser ju faktiskt ut att vara intakt, till och med liksom bättre än de senaste 3 kvartalen och i nivå med Q1 förra året som var ett starkt kvartal. Och det här innebär att lönsamheten då tar ett jätteskutt upp till 31%. Och jämförelsevis så är ju 31% ebitda det är ju en riktigt bra siffra. Och gräver vi lite djupare i affären och tittar på hur lönsamt är respektive ben, då ser vi att lönsamheten i det här Lifecare-benet, den är hela 47%. Så här är ju en riktig kassako som också när den växer då innebär skalbarhet. Och sen har vi Wellness-benet som har en 11% marginal och det är samma marginal som man uppnådde för ett år sedan. Men man måste då förstå hur den här affären transformeras. Att den går framåt så går den mot hög marginal och man har bytt ut vissa intäkter mot mer långsiktiga
affärsmodeller med den här plattformen digitala plattformen man säljer. Så att den här affären är i transformation. Så att även om siffrorna är lika från förra året ur ett EBITDA-perspektiv, så är det en indikation på att det här kommer bli bättre framåt. Men så långt så bra då. Så om vi går tillbaka till de här tummarna, så skulle jag faktiskt vilja dela upp en tumme upp för separationen i sig. För jag gillar ju att vi går mot en högre lönsamhet och att vi inte har behövt vänta ut den, utan att den fick vi nu som en god start på året. Ja, så vi går vidare till tillväxt. Ja, om man bara tittar på de absoluta talen och jämför dem med förra året, de här blåa staplarna, då får man ju en icke jämförbar siffra, alltså att omsättningen gick ner med 13,5%. Men den är ju då inte jämförbar eftersom vi har knoppat av olönsam affär. Och då ska man ju jämföra affären nu mot hur den hade sett ut för ett år sedan om vi hade haft samma setup. Och då har vi en jämförbar setup här då. Och då visar det sig att Lifecare växer 6%. Men Wellness då tappar ändå 7%. Och det beror ju då på den här omställningen man har gjort i produktmixen, framförallt i Champion Health Nordic, förklaras i klippen. Och tillsammans så ger ju det här då en tillväxt på 3%. Så det man läser av jämförelsetalen att det skulle gått ner då 13,5, så är den verkliga tillväxten 3%. Och då är ju nästa fråga då, hur bra är det här gott nog? Ja, Lifecare, jag skulle vilja se ännu mer tillväxt i Lifecare, ärligt talat. Och jag skulle definitivt vilja se att Wellness nu kommer tillbaks på banan i jämförbara tal. Så att nej, det här är väl inte bra. Och jag är på gränsen till en tumme ner, men att Wellness faktiskt växer och att vi ser att de återkommande intäkterna också växer starkare än totalen. Alltså mixen mellan subscription revenue, återkommande prenumerationsintäkter ökar snabbare än den totala tillväxten. Det gör att vi blir en gul tumme åt sidan. Så då blir ju framtidsutsikterna väldigt viktiga. Så vad säger bolaget där då? Ja, vad säger vd om affärsläget framåt? Ja, dels så pekar han ju på de affärer man då kommunicerade under Q1. Och då har jag klippt ut rubriken från 4 pressreleaser. Och här har ju bolaget tagit riktigt stora affärer som också har potential att växa till att bli någonting större. Alltså strategiskt viktiga kunder med tillväxtpotential. Och det är sällan vi har sett så många pressreleaser om stora affärer under ett kvartal. Och sen säger han ju vidare då att det pågår väldigt mycket aktivitet också under ytan. Vissa affärer är för små, men de har strategisk karaktär, alltså med välkända varumärken, välkända bolag, och det kan vara i pilotfas, och att de också då kan bli någonting som förväntas växa om det faller väl ut. Och sen vissa kunder går helt enkelt inte med på att delge affären via ett pressmeddelande. Och det här pågår både i Lifecare och i Wellness. Och därmed så säger ju vd att utsikterna ser bra ut. Men han säger också att man ska växa med hög marginal. Så man ska inte växa till varje pris. Utan det ska takta på med den här lönsamhetsnivån. Och det tycker väl jag låter också sunt. Så att ja, det blir en tumme upp på utsikterna framåt. För här ser vi ut att få en stadig tillväxtresa. Så låt oss också titta då på värderingen av bolaget. Ja, då går vi in på OT Analytics hemsida och då kan man gå in på Physitrack-sidan och klicka ner till bolagsvärde. Och då har jag lagt in det här bubbeldiagrammet. Bubbeldiagrammet visar rörelseresultatet, justerad EBITDA i relation till börsvärde och omsättning som är bubblans storlek då. Och tittar vi på
bolaget 2022 så var det värderat betydligt högre, närmare 350 miljoner. Och sen har värderingen gått ner. Den bottnade någonstans i slutet av 2024 och var under 150 miljoner. Men lönsamheten har ju ökat för varje år. Så bolaget har ju flyttat sig åt höger här utan att uppvärderas. Och vi är nu, om jag då tittar på dagens värde, så är vi ju över bolagsvärdet vi hade i slutet av 2024. Vi är strax under 200 miljoner. Och plottar jag in ett estimat på justerad EBITDA på runt 50 miljoner, vilket inte är alls orimligt med den takt man har nu, då har vi alltså en värdering som är en multipel 4 på EBITDA. Och med min logik i den här modellen så tittar jag på att bolag kanske borde eller ligga på en värdering runt gånger 12 eller så. Nu är ju tillväxten kanske inte där den borde vara för att nå dit. Men då kan vi titta på Redeyes riktkurs eller base value. Och den ligger på 23 kronor. Jag har 37 kronor. Så får vi fart på tillväxten så borde vi ju ligga i intervallet 23 till 37 kronor. Att bolaget är undervärderat råder det väl inget snack om. Och den här modellen har visat sig fungera i de bolag jag har varit investerad i. Så vid någon tidpunkt så förväntar jag mig att Physitrack blir uppvärderat. Ja. Och det konkluderar Physitrack för idag. Gillar du mina analyser? De kostar dig ingenting. Men de kostar mig tid, engagemang och driftskostnader. Så bidra gärna med en swish så blir jag ytterligare motiverad att fortsätta mitt arbete. Tack för idag och ha det så bra. På återseende.